Så om ni inte ser att köpa coins, ett uppgraderat lag eller att köpa paket, då kan ni gå in på usemandbuy.com. Det är bland de snabbaste, billigaste och mest pålitliga sidorna där ute med hundratals bra reviews. Så om ni är intresserade, gå in på deras hemsida, läs mer och använd koden SCORE för 5% billigare om ni har bestämt er. Hejsan allihopa och varmt välkomna till en ny video. Idag så har hela FIFA 22 kommit ut för första gången. Jag har redan lagt upp typ 3 videos, men det är först nu det kommer ut. Idag ska vi öppna en garanterad Team of the Week-paket. Och det här är vilken vi kan få, en Salah eller Kimmich. Woo! Jag hade inte varit besviken om jag hade fått dem, om jag ska säga så. Som ni ser, nu har jag 59 000 coins och vi har ett squad badge reward som vi ska öppna. Jag har spelat jättemycket squad badge nu faktiskt. Jag har gjort jättemånga utmaningar och allting. Och vi ska bara hoppa in i det. Men vi har först ett guldpaket premium som vi kan förhandsgranska. Vi får se vad vi kan få ur detta. Kom igen, något bra. Oh, Rodrigo, man såg honom direkt. Ej, han är billigare än 1 kilo potatis. Vi behöver inte köpa det paketet. Men vi claimar våra squad badge rewards direkt. Jag är så taggad på att göra detta. För det här är mina första rewards för hela året. Vi får guld 2, det är inte jättebra. Jag tror det, jag hade guld 1 åtminstone. Vi har blandade klassspelare. Paketet blandade klassspelare. Jag tror inte att det var någon betygsgräns. Så vi kommer nog bara få någon. Det är rare, det är England, vi skippar. Okay, Wilson, Luis Felipe, jag tror att han är hyfsat dyr. Okej, okay. Han kostar faktiskt lite. Vi tar och säljer honom tycker jag. Libertadores kort är redan ute. Är inte det väldigt tidigt? Brukar inte det vara en promo för hela Libertadores? Jag vet inte. Men i och med att Tevez inte ens finns rätt spel längre, vilket är lite rip. Han är bland mina favoritspelare. Vi får en board här. Och det är Carlos Vela. Bra, var bättre. Vi har Barnes också. Okej, okay, han är non-rare. Jag fattar inte hur man urskiljer guld. Eller rare och non-rare. Jag vet inte varför vissa är non-rare och vissa är rare. För vissa non-rare är högre rater än... Jag vet inte riktigt varför det är så. Men det var verkligen inga bra rewards. Jag tänker att jag borde sälja lite spelare nu. För jag tror att marknaden är som högst nu. Men innan vi sitter igång och tradar så kan vi göra ett 2 säljande guldspelpaket. Och förresten, jag har inte ens fått... mitt Team of the Week-paketen. Jag vet inte vad det är någonstans. Vi får se. Jag tänker att jag ska köra en squad badge match. Sen kommer jag tillbaks och då kanske vi har fått det. Men just nu så vet jag inte. Det har bara slavats bort med mejlet helt enkelt. Det är väl Postnord som... Men vi kör ett snabbt 2000 guldspelare. De här är jättebra igen. Jag har öppnat minst 15 stycken nu. Men alla har inte ens kommit med på video. Yes! Yes, yes! Endobel, jag svär att han är riktigt bra. Ej! Det är så man gör det, boys. Det är så man gör det. Endobel, 82 rated. Kolla så dyra... Okej, ECW Victory Royale här faktiskt. Det är första squad badge matchen. Vi vill se, nu borde jag ha fått mina om jag har fått FIFA-poäng så tror jag att jag fått. Okej, vi har 4900. Så vi har fått nu Salah, Thiago T-Silva hade faktiskt varit ganska nice. Vi har Vinicius Junior också. Jag tror att han är typ den billiga Neymar, säger många. Han kostar runt typ 300-200k. Så jag vet inte vad ni menar med billig, men... Någon jag vet är riktigt, riktigt billig dock för sitt pris är Marco Verratti. Jag köpte honom för 6900. Och jag menar, han är 87 rated. Kolla dessa dribblingstatsen. Ej. Och när jag öppnar mitt Wants to Watch-paket så kommer jag få Messi, som ni redan vet. Och då kan jag linka upp på de här. Och sen kan jag bara köpa Hakimi om jag har råd med honom. Och då har vi en riktigt nice triple-link där verkligen. Det här är laget jag kör med förresten. När jag försöker få 500 mål. Jag har Lloris, jag har lite Navas, Rudiger på bänken. Jag investerar lite i lite spelare. För tydligen ska Antonio få en play of the month. Och förresten, Lukaku har varit en gud. Jag kommer förmodligen köpa honom och review honom i match. Men jag kommer behöva diskarda Son också, för han har inga matcher kvar. Åh, jeez. Alltså jag hoppas att det inte tar lång tid innan jag får honom. Han har gjort 3 mål på 12 och 12 assister på 4 matcher. Ey, weak league. Eller hur, boys? Give me five. Jag har investerat lite i Kovacic. Jag har köpt typ 2 stycken spel av honom. Jag tror att om man får honom under 1000 så är det ganska bra. För att jag tror att play of the month för Premier League kommer vara Antonio. Så Azpilicueta är förmodligen också lite bra. Jag köpte bara dem. Jag vet inte ens om det är jättebra investering. Men ej, jag vet inte. Jag bara leker just nu. Och så jag tänker att vi kanske spelar en match i denna video. Vi får se. Jag tänkte bara att jag kan visa lite hur det ligger till. I avancerad avslut har jag 177 gjorda mål av 500 möjliga. Då får man ett 100 go pack. Och sen här, avancerade framspelningar, så har jag 153. Så tydligen, alla mål har inte varit assister, vilket är lite jobbigt. Men så vi kommer få en Mbappe och sen ett val med FUT-ambassadör som lånespelare och en handelsspärrad Team of the Week-spelare. Nu undrar jag bara, vad är min Wants to Watch-spelare? Eller är det FUT-ambassadören? Jag vet inte riktigt. Men vi öppnar nu. Jag tror att Team of the Week-spelare kommer poppa upp direkt. Packs som man öppnar i detta spel till FIFA 22. Det går så snabbt så man hinner knappt ens registrera vad som händer. Får vi Egypten, Brasilien eller Tyskland så är det OP. Okej, det är allt jag säger. Nu kör vi. Okej. Det här är
Det här kostar typ 200 kronor, basically. Det är 300 kronor, bara dyrare. Det är ingen walkout. Åh, oh, det kunde varit Vinicius Junior, men Douglas Vieira. Jag förväntar mig lite att jag inte skulle få något jättebra. Men, åh, oh, vi var... Åh, oh, det är brasiliansk team of the week. Det är såklart det är det också. Är du byt bort åtminstone? Det är det inte. Vi har en Mbappe på 5 matcher. Det är faktiskt ganska... Alltså, den här killen är snabb. Jag har nästan glömt hur snabb han är. För han har inte, jag har inte sett honom springa jättemycket på senaste tiden. 3 guldlånespelare. Ej. Son igen. Jag bara fortsätter vara sån. Ej, okej. Okay. Jag skulle bara vilja ha min Wants to Watch-spelare. Jag tror nästan att vi kommer behöva vänta typ 2 veckor innan vi får den spelaren. Jag vet inte varför det tar så lång tid. Men det gör det. Men där har ni det, mina Squabbers Rewards och min garanterade Team of the Week. Det är synd att det inte var någon, alltså det var inte ens över 80 rating. Det är lite jobbigt egentligen. Jag tycker att vi kan ändå köra match nu faktiskt. För jag har inte spelat på i någon video. Och jag har gjort typ 4 videos tror jag. Jag har inte riktigt något lag heller. Men jag har dock packat en del ganska bra spelare nu på senaste tiden. Om vi bara ser så här på handelsbäddade. En spelare jag packade 2000 guldspelarpaket är Allan. Och Allan, han kostar tydligen 20k. Eller typ 15, något sånt där. Någonstans i den prisklassen, det är ganska nice. Och alla är bra i varenda år. Jag har Ndombele som jag också borde köra med, Rabiot. Och sen har jag också en Babu som jag packade 2600 guldspelpaket. Jag tror inte det är så att jag märkte när jag packade honom, vilket förklarar varför jag inte har någon video på honom. Men jag skulle vilja få in en Babu. Och sen, ni vet hur många bra Bundesliga mittbackare finns i rätt spel. Jag vill nästan köpa en. Så vi kommer förmodligen inte bygga mitt mainlag i denna videon. För jag vill egentligen vänta tills jag får min Wants to Watch-spelare och se om det faktiskt är någon bra. Om jag får Lukaku hade jag blivit så glad över det. Men jag tänker att jag bygger ihop något lite snabbt lag med spelare har i klubben. Så kör vi en Rivals March. Och jag menar, division 10. Vi måste kunna vinna den. Strax tillbaka. Och igen. Alltså, men ni laggar så mycket. Snälla patcha det. Snälla gör något åt detta. Jag har spelat en Rivals March och jag vann den förresten, vilket är ganska nice. Det här är laget jag byggt ihop. Det här är bara lite snabbislag. Det här är mitt första, det är typ mitt startlag. Jag behöver köpa en sommer, men han kostar typ 2900 för en 85 ratad. Vi kommer såklart köra med Son bara för att han är lånespelare och det är bara 3 matcher. Alltså jag behöver inte ens ha honom till något annat. Så vi kan ligga bara testa som Rivals. Så vi kommer köra så här. Nu hoppar vi in i match och så vi hoppas att vi möter någon riktigt dålig spelare. Tänk om vi möter ett fullt ikonlag med detta lag. Det är ajajaj. Oh, vi kan också sätta en kemistil på Rudiger. För jag tror att vi kommer ha dem ganska länge faktiskt. Och den där mannen är läskig alltså. Han är, vet ni hur snabb han är. Sätter jag skugga på honom för att ge honom ännu mer pace. Nu hoppar vi in en match. Jag är faktiskt nöjd över laget. Nu kör vi boys. Wolves mot Lyon. Nu får vi se vad han har för lag. Kom igen. Okej. Okej, Pepe igen, som tydligen är snabbare än Rudiger i FIFA 22 i alla fall. Nu får vi se, jag har inte spelat en enda FIFA 22-match online i någon video. Jag tror inte att jag spelat en match i någon video. Jag har spelat lite, så jag vet lite hur det fungerar, men det är väldigt annorlunda. Så jag får se om jag kan flexa lite. Boa, du har riktigt bra brytning där. Åh, han får tillbaka sig, riktigt snyggt. Kolla här. Son går ut väldigt långt. Får se om vi hittar Vardy eller inte, där. What the... Oh, målvakten flyttade. Han stod bara stilla och den tog på honom ändå. Något jag märkt i Squabbles är att man borde göra väldigt mycket lågskott. Lågpressade skott. Jag vet inte om det funkar i online också. Men jag tror att jag kommer testa göra lite lågpressade skott. Jag vet inte vad proffspelare säger. Är liksom mätta hur man skjuter. Så jag borde kanske kolla lite YouTube-videos om det också. Lära mig hur man avslutar och sådär. Sån här har bollen. Snyggt där, sån. Vardy. Vardy 7 and Party, ja, ja, ja. Och sen hittar James där. Och sen avslutar denna. Åh, oh, du ska... Okej, lågpressad skott kanske inte är så bra egentligen. Vi har satt stolpe 2 gånger, tror jag. Bra brytning, Allan. Han är värd 20k. Kolla sån! Öppningen där! Wow. Okej. Okay. Wow. Över honom. Skojar. Men vi har den fortfarande. Sån här. Okej, okay, det... Bra där, Allan är riktigt, riktigt bra. Sån här, kolla löpningen. Åh, vilken löpning, det där går dumligt. Och sen förbi målvakten, han flyttar inte ens målvakten. Vi behöver göra så här. Och det är ett mål, det är ett mål. Lågpressad skott, det kanske är bra ändå, vi får se. Allan avslutar riktigt fint där, men riktigt, riktigt bra dribbling för Son. Vi har 1-0 direkt, boys. Doucouré, jag svär på gud. Och det var inte ens en foul, tydligen. Igen, Son, exakt likadant mål. Snälla, oh my god, Son är sjuk. Jo! Nej! James, du måste ha mer pace än Malen, eller? Frågetecken på den.
Nej, han kommer skjuta. Han kommer passa. Han kommer passa. Yes, jag läste det. Mbabu. Gå tillbaks, gå tillbaks. Yes, vi har den. Åh, Mbabu! Han följer den. Okej, James, jag vet inte vad det är för touch. Vi har den. Inte. Försvaret känns stabilt just nu. Och sen Son igen på anfallet. Alltså jag behöver ingen annan. Om jag får Son så behöver jag ingen annan. Det är det. Jag hade kunnat bromsanfalla om jag haft Son. Kolla här. Och det här är varför. Det här är varför, boys. Där. Oh my god! Ett Son, du tunnlar inte honom. Son, man. Alltså, boys. Om trading hade funnits i FIFA 22. Jag önskar bara att jag hade kunnat packa typ Pelé, Maradona och Henri och tradeat honom för en vanlig Son. Man behöver ingen annan än Son, det är det. Man behöver ingen annan än Son. Men vi har en första halvlek här och det är väldigt, väldigt lätt det också. Ja. 2-0, nice. Som ni ser här, jag vet inte ens vad denna statistiken säger egentligen. Jag har inte kollat jättemycket på den. Men ej, ni ser, vi dominerar hittills. Vi äger denna killen. Ska vi göra något byten? Doucouré hittills har varit bättre än hela mitt mittfält. Doucouré är mittfält, det är det. Jag vill dock sätta Son på striker. Ta in Rebic istället för Vardy. För Vardy har inte sett alls denna matchen. Son på striker, för Son kan definitivt spela där. Just nu spelar laget väldigt, väldigt bra. Jag spelar också bra för den delen. Alltså jag vet att det finns många e-sportslag som kollar på mig just nu. Bara, wow. Vi vill inte missa den här chansen. Så de bara plockar upp mig. Här har vi Son direkt. Kolla här. Oh my god, Son. Det där är inte lagligt. Son, du kommer få honom att lämna, bror. Chilwell har inte jättemycket pace. Det är det som är problemet. Rudiger är ju snabbare än Chilwell. Kolla här. Rudiger, bra försvaret där. Alltså, oh my, Doucouré är, jag svär, det är en riktig gem. Och han är inte ens så dyr, kan jag inte tänka mig. Så skaffa honom helt ärligt. Son här igen. Alltså det är sjukt. Okej, han räddar den. Mbabu. Ah, jag tror att jag lägger en bra tackling här. Ah, han dör inte. Och det är kört. Vi är FFR. Ja, det är, okej, han flyttar målvakten. Det är 4-0 hittills. Jag tror att han lämnar. Ja, okej, det är en GG, boys. Det är en GG. Ja, alltså nej, ni ser, jag är inte så dålig. Sommar har också varit, hur många, har han gjort några räddningar? Jag tror inte det. Men han, alltså det här laget, det funkar ändå. Det är mitt första, alltså alla där spelar detta laget har jag packat. Eller bara, jag har packat dem. Förutom Son då. Men laget, det funkar väldigt, väldigt bra. Så det är min andra match jag spelat och min andra vinst. Och ni ser här, det laggar jättemycket till och med här. En sak jag har hört är tydligen att Weekly-ligan har typ 20 matcher detta året. Weekly brukar ju spelas i 30 matcher, men detta året tror jag att det är 20 matcher. Vilket vore ganska nice egentligen, men jag undrar hur det blir med rewards ändå och så. Jag förstår inte jättemycket av dessa menyerna om rankningen och allting. Men ni ser att det laggar jättemycket, jag gillar inte detta. De borde verkligen alltså byta ut servrar eller någonting, för någonting är fel just nu. Men boys, det var allt med dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den. Det var väldigt roligt att visa att jag faktiskt kan spela FIFA 22. Jag hoppas att jag kan komma tillbaka om några månader och kolla tillbaka på detta och säga hur dålig jag var. Jag hoppas att jag förbättrar mig jättemycket. Detta året vill jag faktiskt komma Elite 3. Om det ens går för detta året. Jag vet faktiskt inte. Men jag har inte fått det på något annat FIFA. Så vi hoppas att det här blir det första. Vi ses i morgondagens video. Ta hand om er allihopa och hej då.